knackar. Varför det? Jag öppnar inte. Det kan ju vara vem som helst. Vad vill de? Vilka är de? Det är ingen här. Särskilt inte jag. Hallå! Är det någon hemma? Nej. Knappt ingen alls är hemma. Usch! Hallå! Det är bara jag. Bara och bara? Vilken jag? Snarare vem som helst. Det kanske är bättre med en vem som helst, så man vet hur den ser ut, än en vem som helst, så man inte ens vet vem det är. Det kan ju vara vem som helst. Lagom kul det här. Snart. Men titta där.
De har ju bara ställt det där borta. Jag hittade dem. Du hittade? De kom ju med lastbil. Jag hittade dem på internet såklart. Jaha. Jag skulle de inte kunna stå kvar där ute istället. Här finns ingen plats. Ja, men då får vi bara ta ut några andra saker istället. Den här hästhörningen passar inte in.